Hej, det är Yvonne. Jag är just nu inne i en intervju för tävlingen. Går det bra att ringa lite senare? Har du sett fram emot turneringen? Ja, jag tycker det är kul. Både då att det händer något i Växjö och sen så tycker jag det är kul att få se liksom 30 sådana här duktiga spelare. Kom. In action liksom. Ja. Mm. Jag älskar att sitta och lyssna i analysrummet så att det blir spännande. Det är som en herdestund att sitta där. Ja, precis. De stunderna är heliga för mig. Ja, jag tycker det är jättekul. Och vad kommer du göra? Jag kommer att vara med och hjälpa till och supporta dem med fika, koka kaffe, se till att det finns grejer på gottebordet här och att de har det bra. Och sen har jag ju två spelare som bor hos mig. Jaha. Så de ska ju ha frukost och lite upppassning och skjuts till och från lokalen och sådär. Vad är din egen bakgrund? Inom schack? Inom schack, ja. Jag började ju spela som tonåring och sen var jag väl aktiv i 10 år kan man säga. Sen har jag ju själv fått barn och sådär och då blev det inte så mycket spelande. Men sen började jag igen för 8 år sedan. Mm. Jag flyttade tillbaka till Växjö. Och i den klubben har du också varit mycket servande. Jag ska fixa det. Jag ska göra det, ja, jag ska göra det. Hej. Det var bara ordförande som ville att jag skulle sätta på kaffet. Men då tycker jag att vi rundar av här, det blev perfekt. Tack så jättemycket, tack, Yvonne. Tack, hej då.